Привет! Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Olja och jag kommer från Vitryssland. Idag ska vi prata om det som alla företag börjar med, alltså en företagsidé. När du arbetar fram din egen idé ska du först tänka på vilken bransch du själv skulle passa att starta företag inom. Hur utvärderar man sin egen potential? Vi har frågat Mattias som själv har ett eget företag. När du skapar en företagsidé ska du försöka dra nytta av ditt eget kunnande. Du kanske har en utbildning inom en bransch som passar för företagande. Eller så har du arbetserfarenhet från förr och kan utföra samma jobb men som företagare och inte som anställd. Eller så kanske du har kunskaper inom något ämne på grund av dina intressen och hobbyer. Det ideala är att du har personliga färdigheter som gör dig extra lämplig för en viss verksamhet. Att starta ett företag inom en bransch som du inte känner till är mera riskfyllt och du kommer att tvingas lära dig allt från början. Det är bäst att inledningsvis analysera vad du kan och vad du är intresserad av. Brinner du för fotografering kanske du kan öppna en fotostudio. Är du en aktiv idrottare kanske du kan sälja sporttillbehör. Det är inte så enkelt att hitta på något helt nytt som ingen har gjort tidigare. Betyder en god företagsidé att du måste vara först med den idén? En god företagsidé förutsätter inte att du måste få ett genialiskt infall eller måste kunna framställa en helt unik uppfinning. En unik idé kan förstås ge dig fördelar om den tillgodoser ett otillfredsställt behov på marknaden och ingen annan kommit på den tidigare. Å andra sidan betyder en helt ny idé att den är oprövad och risken för ett misslyckande är faktiskt större. De flesta nya företag startas inom en bransch som redan existerar och med en gammal idé. Därför gäller det för dig att komma på hur du kan ta en sådan beprövad idé men genomföra den på ett sätt som gör dig bättre eller annorlunda än andra. Till exempel kan du introducera idén på ett nytt geografiskt område. Om du till exempel bor i en mindre stad som saknar en dataaffär finns det möjligtvis ett behov av sådana tjänster. Eller så kan du vända dig till en helt ny målgrupp. Till exempel genom att erbjuda pensionärer en tjänst som tidigare bara erbjudits till barn. Eller tvärtom. En möjlighet är att helt enkelt driva verksamheten på ett mer effektivt sätt än andra och erbjuda bättre service. Du kan också konkurrera med priset, alltså att du erbjuder billigare produkter eller tjänster jämfört med konkurrenterna. Det kan vara svårt att själv veta om ens företagsidé är bra eller dålig. Det kan också finnas omständigheter som man glömt bort att ta i beaktande. Hur tar du reda på om din idé också i praktiken är genomförbar? Nästa steg är att utvärdera huruvida idén faktiskt går att utveckla till ett företag som gör vinst. Många idéer kan i sig själv vara goda, men är inte genomförbara av yttre omständigheter, såsom geografiskt läge, företagarens brist på kompetens eller svår konkurrens inom samma bransch. Det är mycket viktigt att du så tidigt som möjligt presenterar din företagsidé och diskuterar den med någon utomstående. Helst en professionell företagsrådgivare. Det är lätt att man blir kär i sin egen idé och väljer att inte tänka på omständigheter som talar emot den. Framförallt är det viktigt att du inte investerar några pengar i din idé innan den genomgått en grundlig analys och formats till en professionell affärsplan. Det här kan kännas tråkigt om du brinner för din nya idé, men du behöver tänka på att det är din egen ekonomi som står på spel. Det är viktigt att du inte bara tänker igenom din idé, utan också skriver ner den. Det här kallas för att göra en
affärsverksamhetsplan. Hur ska en sån se ut? I en affärsverksamhetsplan ska du göra en budget för verksamheten och skriva ner hur du har tänkt genomföra företagsidén i praktiken. I planen ska du inte bara ta upp fördelarna och möjligheterna med din idé, utan också så ärligt som möjligt ta upp vilka nackdelar och risker som finns. Förutom att affärsverksamhetsplanen hjälper dig att ta beslut om ditt företagande, blir den också till ett dokument som kan användas i kontakt med eventuella finansiärer, hyresvärdar, samarbetspartner och så vidare. På det här sättet är affärsverksamhetsplanen ett viktigt dokument både för dig själv men också för andra. Gör något som du kan och som du brinner för. Gör något nytt eller på ett nytt sätt. Visa din idé för professionella rådgivare innan du investerar i något, så att du får en objektiv bedömning av idéns hållbarhet.